Och då ska vi välkomna in en gäst här till bordet. Och här gästas vi av Anders Lindell. Ja. Välkommen. Tack så mycket. Du är kanslichef på NOD. Ja. Och ska få berätta lite grann om vem du är alldeles strax. Men i panelsamtalet kommer ju också du vara med, Elisabeth. Ja, jag byter roll lite här nu. Exakt. Kan inte du berätta vad det är du kommer att prata om i det här samtalet? Jo, men det är ju så att MUCF har ett generellt uppdrag att främja samverkan mellan myndigheter och civilsamhället. Och vi arbetar ganska brett med det här. Så att vi jobbar mot ganska många olika delar i offentlig sektor, kommun, region, myndigheter och civilsamhället. Och förutom att stötta aktörer och inspirera till samverkan så har vi de senaste åren också gjort ett par olika studier där vi har gått in och intervjuat tjänstepersoner och civilsamhällesaktörer på kommunal och regional nivå för att se hur fungerar samverkan där, vad stöter man på för hinder och så vidare. Så förra året, jag tror Lena nämnde det här i inledningen också, så kom vi ut med en rapport just om regioners samverkan med civilsamhället. Och nu under våren så har vi då studerat kommunernas samverkan och den studien är klar, men rapporten kommer inte ut förrän lite senare i år. Så att det är lite där jag tar avstamp i dagens samtal. Ja, spännande. Mm. Och du då, Anders, vad skulle du säga att du tar avstamp i det här samtalet? Vi har ju också ett liksom generellt samverkansuppdrag som kommer från våra två delägare. NOD ägs ju av staten och civilsamhället tillsammans. Så på deras uppdrag så gör vi ju vissa saker för att främja samverkan. Till exempel arrangerar vi partsgemensamt forum, som du precis berättade om. Vi initierar och genomför andra samråds- och dialogprocesser. Vi sprider kunskap om samråd och dialog. Och vi stöttar också myndigheter eller civilsamhällesorganisationer i att få kontakt med varandra och samverkan. Och som en del för att stärka det arbetet så gjorde vi den här rapporten förra året, där vi har kartlagt statliga myndigheters arbete ihop med civilsamhället och samverkan med dem. Så och jag kommer väl liksom berätta lite mer om vad vi har hittat i den, även om det huvudsakliga syftet var liksom för oss att få en bred bild av hur det ser ut då. Just det. Ja, innan vi går vidare eller djupare in på vad ni har sett i de här olika respektive rapporterna och få höra lite grann om era erfarenheter utifrån era respektive perspektiv, MUCF och NOD, så tänkte jag vi ska börja i änden samverkan. Vad är det egentligen vi menar? Vad pratar vi om när vi säger samverkan? Vill du säga någonting först om det, Anders? Ja, det finns ju alltid en risk att så här, samverkan bara betyder typ något allmänt positivt man gör tillsammans. Liksom. Men om man skulle skriva ner, när vi skrev den här rapporten så definierade vi det som en process där olika parter aktivt delar och kombinerar sina resurser, kunskaper och erfarenheter för att uppnå gemensamma mål eller lösa gemensamma problem. Så det är ändå en liten avgränsning som ändå kräver någon slags tätare liksom samarbete än att bara träffas i största allmänhet. Om man ska prata lite konkret av vad det är, liksom, även myndigheterna som svarar på den här var väldigt liksom vidlyftiga i vad de valde att tolka in här. Så att egentligen allt från ganska sporadiska möten med civilsamhället tyckte man var samverkan. Man kan också tänka sig mer liksom uppstyrda samråd eller referensgrupper där man liksom mer fokuserat jobbar med en fråga. Men man kan också tänka sig ganska nära, liksom närmare ett partnerskap med civilsamhället där man kanske sitter i en styrelse ihop eller äger ett projekt ihop eller finansierar saker ihop. Så att samverkan, man kan sortera samverkan ofta på liksom graden av båda parternas medverkande också ser man. Och det ser man även när vi ställer frågan öppet då, så svarar folk väldigt, väldigt olika på det. Om man ska säga någonting om liksom, omfattningen, nu har inte vi fått svar från alla, vi skickade ut lite drygt 200, så nästan alla förvaltningsmyndigheter, eller alla, och vi fick svar från 145, så ganska bra. Och de 145 svarar, uppger 633 forum då, eller enstaka sådana här sammanhang där man samverkar med civilsamhället. Men då är ju väldigt många av ganska informell och lös karaktär, ska man säga. Så det som man definierar som samverkan i de här, vad sa du, 634? Ja, 33. 633, just det. Men att det finns olika grad då av de här, vad man menar då med vilken typ av samverkan som finns. Ja, precis. Och så ska vi säga, alltså även vi som är nördar i samverkan och älskar samverkan, så det är inte alltid så här bäst. Det är inte, alltså mest inte alltid bäst. Det är inte så att man måste samverka till vilket pris som helst. Det kan ju också bli ineffektivt om man bara vill komma överens för sakens skull. Så att, men det är väl kanske ändå ganska bra att förstå att begreppet tolkas lite olika. Vad säger du, Elisabeth? Vad är samverkan egentligen? Ja, nej, men det är väl en ständig fråga och jag brukar säga att det är väldigt mycket vad man gör det till. Och jag kan hålla med Anders så mycket det du säger. Men när vi har gjort de här studierna som jag pratade om innan på kommunal och regional nivå så har vi
titta på samverkan ur ett väldigt brett perspektiv, för vi vill veta så mycket som möjligt. Lite som du säger, vad är det man själv definierar som samverkan? Och kommunerna och regionerna har berättat mycket om den här strategiska samverkan, och man kanske sätter en regional eller kommunal överenskommelse med civilsamhället. Men de har också lyft just de där enskilda projekten, och kanske något som är väldigt vanligt idag är ju idéburet offentligt partnerskap, IOP. Sen så när vi har gjort de här intervjuerna, då har ju man kommit in också väldigt mycket på hur relationen generellt med, mellan civilsamhället och offentlig sektor. Hur ser den ut? Hur för man dialog med varandra och sådär? Sen så kan man ju se, alltså när jag som myndighetsperson samverkar med civilsamhället, så blir det ju ofta på en väldigt strategisk nivå, för vi jobbar nationellt. Men i studierna på lokala planet så kan man ju se att det blir väldigt mycket verksamhet som är hands-on, som man samverkar med. Liksom, hur ska vi utveckla vår kommun och den platsen vi bor på tillsammans? Och då kanske det blir de här projekten eller liksom enskilda aktiviteterna eller så. Så att, inget rakt svar på vad samverkan är, men jag tänker att det är väldigt mycket där när man kompletterar varandra och går in och gör saker tillsammans. Ja, men jag tänker att även om jag tycker det ändå visar på att det finns en bred bild av vad det skulle kunna vara, och det känns viktigt att börja i den änden i samtalet. Vad menar vi när vi säger samverkan? Ja, här har vi liksom några problematiseringar av ordet. Det kan betyda olika, rapporterna visar det. Så att det känns viktigt att ta avstamp i det. Men varför ska man samverka då? Utifrån den här kanske då något lösa definitionen av vad det skulle kunna vara. Vad är poängen? Varför ska man samverka? Vad säger du, Elisabeth? Ja, men jag var väl inne på det lite där i slutet. Att just när man ser att man kan komplettera varandra, och att det som skapas i samverkan, det kunde vi inte uppnått själva. Det måste till en annan aktör för det här ska kunna uppnås också. Sen rent praktiskt så kan det ju handla om att behov av att spara resurser eller få in ny kunskap. Civilsamhället har ju jättemycket kunskap som vi i offentlig sektor inte har, som vi kan dra nytta av. Och i våra studier så har vi fått höra många fina exempel också på vad samverkan faktiskt kan ge. Om jag kan dra ett kort så var det en teknisk förvaltning, och det kanske inte är de man tänker på först, samverkan med civilsamhället, som lyfte att hur bra det var för dem i förvaltningen att det fanns samfällighetsföreningar och villaföreningar som kände sitt område, och när det hade varit vissa typer av krissituationer där det hade varit översvämningar och så. Så lyfter de att genom att samverka med parterna så underlättar det jättemycket. De hade en person eller en liten grupp personer som kunde prata för många och som kunde förklara hur det funkar. Medan i områden där de här föreningarna inte fanns eller inte fungerade, så var det ett jättemycket större jobb för kommunen. Liksom. Så att sen kommunerna och regionerna är ju tydliga mot oss att vi kommer inte kunna klara de här samhällsutmaningarna själva framåt. Det finns väldigt stark vilja att samverka, men det behöver ju heller inte då betyda att det är rätt att göra det, eller man behöver ju tänka till vad är det båda parter ska få ut från det. Och det tycker jag är väldigt viktigt när man funderar på varför ska vi samverka, att det inte bara jag som enskild aktör som beställer något från någon annan, utan vad kan vi alla få ut av detta, att man för den dialogen. Anders? Ja, men jätteintressant att höra. Jag delar nog bilden väldigt mycket om varför liksom vilka generella grunder som måste finnas på plats. Liksom. När vi ser ofta att man kan ofta dela in, på statlig nivå kan man dela in drivkrafterna liksom i två olika kategorier. Där den ena och kanske anledningen till att NOD finns liksom, för att främja samverkan, även om det inte alltid är ordet vi använder. Men det är ju liksom, det har ju ett demokratiideal. Alltså civilsamhället är demokratiskt organiserat. Civilsamhället är en legitim liksom, organisering av människors åsikter och vilja. Så att om man pratar med civilsamhället så får man inte bara liksom, positiva idéer, utan man får också idéer som är förankrade i samhället. Liksom. Och man kanske också kompenserar. Civilsamhället är också bra på att ge röst till människor som kanske inte får plats i andra processer. Man kan nå målgrupper man kanske inte når i övrigt. Så det finns ett väldigt starkt liksom, demokratiskt värde i att samverka med just civilsamhället som är statlig aktör. Sen upplever inte vi att det alltid är därför som myndigheter kommer till NOD och vill ha hjälp att träffa civilsamhället, utan det är ofta för att lösa mer praktiska problem, skulle jag säga. Alltså att, och det är ju inte heller så konstigt. Civilsamhället i Sverige är ju väldigt fokuserat på att lösa uppgifter och lösa problem, och då får man hjälp av det, liksom, av civilsamhället, att de kommer in. Och jag skulle säga, för oss som jobbar med att liksom främja samverkan på olika sätt eller för de här parterna närmare, så handlar det väldigt ofta om att liksom,
gå in och vara lite äktenskapsrådgivare där och motivera de här två värdena för den andra parten. Alltså å ena sidan säga till civilsamhället att hörni, om ni är inte här för att ni är en perfekt uttolkare av samhällsvilja eller liksom folkets vilja, utan ni är faktiskt väldigt ofta här för att ni har viktig kompetens och kunskaper om saker som kanske inte andra har. Och det kan också ofta vara så att civilsamhället själva tycker att någonting är så självklart, men det kan vara information som är väldigt värdefull för myndigheter. Samtidigt så behöver många myndigheter förstå att den där informationen och den där hjälpen man får för civilsamhället, den är väldigt värderingsdriven. Det är värderingarna som är liksom bränslet i det där. Så att det är inte att man avviker från ämnet om civilsamhället väldigt gärna vill prata om politik eller politiska förslag eller ställa hårda krav. Utan det är faktiskt det är därför de har börjat med all den här verksamheten som vi nu tycker är så positiv. Så det går liksom inte att be dem sluta vara värderingsdrivna och fokusera på problemet. För det är liksom värderingarna som gör att de kan lösa problemet. Så att, där tror jag där har vi liksom, vi som jobbar med samverkan i stort har ett ansvar där för att hjälpa till och motivera de där två perspektiven lite grann. En sak som förlåt. Det låter ju som att det kan vi var inne på det också inledningsvis att det finns man kan se lite olika på det och att det varför ska man samverka som frågan är att det ska finnas en anledning att samverka och att man behöver ha säkerställt så vad är det vi ska samverka om och någon slags överenskommelse kring detta så att det inte blir de här krockarna. Men vad tänkte du säga Elisabeth? Nej, men jag kom att tänka på något som vi har sett i våra studier är också det här med maktfördelningen, att man sitter ju ofta i en maktposition när du är den offentliga parten och kanske sitter med pengapåsen och så vidare. Och det vi kunde se i den här kommunstudien är ju att vissa organisationer gör ju saker i samverkan med kommunen som de inte alls ligger inom deras verksamhetsområde. För det var det kommunens behov var och då vill man gärna vara med. Liksom. Och det kommer ju in lite på det du berättade om där, liksom, att det och det behöver man ha med sig, tänker jag, som statlig aktör och region och kommun. Att, det kan vara ibland så att en del organisationer liksom vrider lite på och kanske inte kan driva på. Nu pratar du om att man driver på sin idé och sina frågor, men ibland så kanske man blir styrd liksom, i samverkan. Det kan finnas en problematik där som man behöver vara medveten om. Mm. Men behövs det någon viss liksom, förkunskap? Eller, om den andra parten. Jag tycker ändå att jag hör när det pratar om liksom vilken kunskap. Kan vem som helst så att säga, gå in i samverkan utan en djup förkunskap? Räcker det med lite förkunskap om den andra parten? Ja, det tycker jag nog. Alltså, man ska inte överkomplicera här heller. Utan jag tror att det gör det. Jag tror att det viktiga faktiskt nog är kunskap om sig själv. Alltså, varför är jag här? Och det tror jag är det viktiga faktiskt i ett sånt möte. Det är nog ett vanligare missförstånd nästan. Alltså, man undrar att man inte förstår varför man själv är i rummet. Just det. Ja, men det är faktiskt en fråga vi ställer. Vi har ett verktyg som kan underlätta samverkansprocessen som heter MUCF samverkansmodell och där ställer vi just den här frågan eller som man ska ställa sig själv, vad är jag beredd att kompromissa med som man ska ha gjort upp med sig själv innan man går in. Och sen så har vi också mycket frågeställningar som handlar om att lära känna varandra. Så att jag tänker också som du att du behöver inte veta så mycket före, men du behöver ge dig tid i samverkansprocessen att faktiskt lära känna varandra och förstå vad går den andra parten in med, vad går vi in med. Men att förstå sig själv och liksom veta var står vi någonstans som organisation. Mm. Inte bara jag som enskild tjänsteperson, utan har jag med mig organisationen och vad vill vi och var står vi någonstans. Och sen nu pratar vi också, vi har inte varit jättetydliga med det, men vi pratar på lite olika nivåer. Jag tror att på lokal nivå så kanske också blir mer konkret. Man kanske har mer samma liksom kunskap från början, kanske lite stå på samma sida i en fråga. Men det blir ju lätt lite mer strategiska och kanske abstrakta frågor när myndigheter samarbetar med civilsamhället på nationell nivå, de vi jobbar med. Och då blir det kanske naturligt att det blir dra lite mer åt liksom, nästan politiska frågor och den sortens motsättningar. Så jag tror också att de där vilken utmaning det är kanske skiljer sig lite också på vilken nivå. Ja, men det tror jag, för särskilt i kommunerna så kan man se att de flesta vill ju utveckla platsen man bor på och göra den bättre. Sen vägen dit kan vara olika, men man har ändå någon sorts gemensam grundmål. Men som du säger, på nationell nivå är det något helt annat. Mm. Ja, men bra medskick att kanske börja titta på varför vill jag samverka eller vad står jag eller vad går jag in med i det här som är i min organisation. Bra tips med det verktyget också att liksom, än att snarare fastna i att man måste kunna eller veta var den andra parten står och försöka liksom, hacka systemet på det viset. Utan hacka systemet genom att eller hacka systemet blir också fel sak att säga, utan mera bara gå in och kolla vad går vi in med, vad vill vi?
om jag får säga en sak som vi ser vid vår, liksom den kartläggning vi har gjort, så myndigheter gör generellt inte heller jättestor skillnad på liksom just civilsamhällesorganisationer. Du gav en definition av vad det är, och i civilsamhället är den definitionen ofta viktig, och den kommer med någon slags idé om att vi är demokratiska, vi är värderingsdrivna och sådär. Det är inte så viktigt ofta för myndigheterna. Vi ser inga tendenser till att man liksom särbehandlar civilsamhällesorganisationer positivt mot till exempel företag, utan generellt sett så, om en myndighet är duktig på att samverka, då är man lika intresserad av att prata med Saab som med fredsrörelsen, så att säga. Det finns liksom det finns ingenting så mystiskt och i civilsamhället för myndigheterna på det sättet som jag upplever att det finns i civilsamhället. Med rätta, ska vi säga. Jag jobbar ju på uppdraget att stärka civilsamhällets delaktighet just för att det är demokratiskt positivt. Men det är inte superförankrat nödvändigtvis, och det tror jag kan vara viktigt att tänka på som civilsamhällesorganisation. Att man själv tycker kanske lätt att man är godare och mer demokratiskt än liksom ett företag inom samma fråga. Men det tycker nog inte den man pratar med nödvändigtvis. Just det. Bra att tänka på. Men har samverkan, nu när där vi står idag, upplever ni att det har liksom behovet av samverkan eller önskemålen om samverkan? Du har ju hela din verksamhet som grundas på att, så här, mer samverkan och så vidare. Upplever att behovet har ökat? Anders? Ja, jag tror att man ska akta sig för att säga att det liksom, samverkan är lösningen på alla problem. För då blir det lätt att man kanske urvattnar begreppet och så blir det ett synonym för något allmänt positivt. Liksom. Men det finns två typer av situationer, två typer av utmaningar där jag tror att samverkan mellan just staten och civilsamhället är väldigt viktigt. Och det första gäller liksom situationer som är väldigt, eller frågor som är väldigt politiskt styrda. Alltså det kan vara så att en fråga inte har hunnit beredas ordentligt, att det kommer ett plötsligt uppdrag till myndighet, att det kanske inte finns en statlig utredning bakom. I en sån situation så kan det vara jätteanvändbart att också att bjuda in civilsamhället. Då får man någon slags offentlig debatt. Man kan ta in civilsamhället i liksom besluts- och genomförande- och övervakningsdelen av, alltså ganska sent i en process. Men man får ändå en debatt och man hinner granska ett förslag. Och så där ser vi liksom att myndigheter kommer till oss och att vi verkligen kan hjälpa dem, så att säga, med det. Det andra som är, där myndigheterna kanske inte lika intuitivt använder sig av civilsamhället, det är ju liksom känsliga frågor, alltså polariserande frågor. Där är det ju väldigt viktigt att prata med civilsamhället. Och det, tyvärr så innebär ju ofta det att man inte pratar med civilsamhället. Att det är så, åh nej, kan vi verkligen prata med den aktören? De känns kontroversiella, stod inte något om dem i tidningen? Och sådär. Och där tror jag snarare att myndigheter behöver dels liksom lita på att civilsamhället generellt är ganska bra på. Det är fortfarande en väldigt välfungerande mekanism i Sverige på att liksom förstå och kanalisera vad människor tycker. Så att har man pratat om en känslig fråga med civilsamhället, så är man mer rustad för att prata om den frågan med någon annan sen. Eller liksom möta offentligheten i den. Men det andra är att liksom, om man skulle prata med en kontroversiell aktör, så är vi väldigt sällan, det kommer väldigt sällan med några, det är inte som att ge ett bidrag till en kommersiell eller en kontroversiell aktör, utan man har faktiskt, man måste kunna prata med alla, man måste kunna vara redo att möta även liksom besvärliga åsikter. Liksom. Och det stärker en ofta på sikt. Så att det är de två, i liksom lite hastiga eller politiskt väldigt styrda processer och i kontroversiella eller polariserande processer. Där tror jag att det blir viktigare och är viktigare än andra. Vad säger du om behovet av samverkan, Elisabeth? Vi gör ju en årlig enkätstudie med ideella föreningar i Sverige, och där vill, jag tror det är över hälften eller runt hälften av organisationerna vill samverka mer med offentlig sektor. Så att där finns ju någonting att ta av, tänker jag. Men man säger också, väldigt många vittnar om att processerna måste bli mycket bättre. Och här har vi ju exempel på till exempel med, ja, men IOP som vi pratade om innan, där en del organisationer menar att, ja, men regionen och kommunen använder IOP mer som ett upphandlingsförfarande där man beställer någon form av verksamhet, medan civilsamhället vill jobba med det på ett annat sätt. Och ja, men det finns, så jag tänker att det finns en vilja att samverka mer, men jag tror vi behöver jobba jättemycket på våra processer. Kommuntjänstepersoner vi pratade med, de sa att, ja, men vår organisation är inte uppbyggd för samverkan med civilsamhället. Vi har politiska beslut att vi ska samverka mer med civilsamhället. Det är jättebra för oss att ha i ryggen, men vår stuprörsorganisation gör det omöjligt att jobba processorienterat. Så att jag tror, det är mycket vi behöver jobba med i processerna, så att jag tror viljan finns och behovet finns ju för samverkan. Men hur löser vi så det blir riktigt bra samverkan som inte bara tar tid och kraft, utan faktiskt verkligen ger någonting? Det är det som vi vill uppnå tillsammans.
Men jag tänker det där, precis som du säger, hur når vi en samverkan som faktiskt ger någonting? Ni har varit inne på det båda två, tycker jag, utifrån så här, tänkvärda saker. Ha med sig det här och vad ska man tänka på som part, oavsett om man är den offentliga parten eller civilsamhällesparten. Så jag tycker redan ni har gett bra liksom, reflektioner och medskick till alla oss som lyssnar. Men om ni skulle pinpointa eller ge några liksom, tips eller förslag kring vad är det för någonting som man ska bör tänka på, ha med sig in om man ska gå in i samverkan. Några medskick, Elisabeth, vad skulle du säga? Sen ska vi titta på frågorna från Menti också. Ja, ja, det är mycket här nu. Ja. Nej, men jag var inne på det lite, men det här att fundera på hur har vi dialogen med varandra? Hur skapar vi en systematik kring våra möten och hur möts vi faktiskt? Och har vi en dialog eller informerar vi bara varandra om vad som pågår i två parallella processer? Det andra som jag vill lyfta in, det är ju att tillföra kunskap kontinuerligt i sina samverkansprocesser, både om varandra men också om det man jobbar med och så. Att det, man blir aldrig liksom fullärd, utan man kan hela tiden hitta ny kunskap och ta inspiration av vad andra gör och så vidare. Det tredje handlar väldigt mycket om att skapa tillit och inte ta varandra för givet, att inte göra de där beställningarna av varandra eller tänka sig att jag vet redan vad ni vill, utan att jobba kanske parallellt med bredare dialoger som handlar om att lära känna varandra, och sen så har man de här skarpa samarbetena om vissa frågor eller så. Det är ju ett sätt att skapa tillit. Och det sista som jag vill lyfta, som vi hör att väldigt många har behov av, som vi nog får vara många som löser tillsammans, det är att lyfta vad samverkan ger och vad civilsamhället som aktör. Vad är det som är specifikt för civilsamhället? Vad är det de gör som är viktigt? Att lyfta fram det i media och genom statistik och så vidare. Jag vet att det här är jättesvårt och många tampas med det. Men jag tror vi måste fortsätta jobba med det för att civilsamhället som aktör ska bli... men verkligen visa vad det är, det här som de står för och det här de kan tillföra som ingen annan kan. För att liksom få spotlight på och dela erfarenheten eller vad resultatet kan bli eller vad man ska säga. Och... I våra studier så säger många så här, varför lägger man så mycket pengar på att lyfta fram vad näringslivet gör i kommunen men inte vad vi i civilsamhället gör? Att man vill uppnå en annan status, liksom, en högre status. Mm. Den där synligheten för allt det viktiga. Precis, så att det kan ge många ringar på vattnet när man väl lyfter fram någonting. Att det också kan ge något. Jätteviktig del ju. Vad säger du, Anders? Ja, men min första punkt är ganska lite lik Elisabeths första punkt. Alltså det handlar om att formalisera processer. Vi ser ju i vår kartläggning och i myndighet vi möter att väldigt mycket samverkan är informell. Och då, dels så gör ju det en process sårbar om man inte har liksom spaltat upp den på något sätt. Den kan komma och gå lite som man vill. Men det gör den också lite mindre demokratisk. Alltså om man tvingas skriva ut frågeställningarna, vad pratar vi om här egentligen och vilka är inbjudna och hur har vi valt dem? Då kommer man att göra ett bättre och mer robust urval som faktiskt återspeglar liksom de organisationer eller röster som finns. Liksom. Så att formalisera processer är liksom det enklaste sättet att göra sin verksamhet mer demokratisk, skulle jag säga. Oavsett hur formell en process är så tror jag att myndigheter generellt liksom tjänar på att liksom avgränsa processen. Alltså att vara tydlig med vad pratar vi om, vad går att påverka, vad går kanske inte att påverka. På samma sätt som du pratar om, vad är vi beredda att kompromissa med? Det är nästan den viktigaste frågan vi ställer till en myndighet. Liksom. Men vad är ni beredda att förändra i den här processen? Varför är ni med civilsamhället? Och lite liksom, och det handlar lite om att också reglera förväntningen i civilsamhället. Se till att de lägger tid på rätt saker. De allra flesta är okej. Om ämnet är intressant så är man ganska okej med att komma på ett informationsmöte och sitta igenom det medan man mejlar lite. Och man kanske lär sig något intressant. Men om man blir kallad till liksom en dialog där man tror att man ska få komma med sina inspel och sen blir man inte det, då skadar det förtroendet lite. Den tredje jag skulle nämna handlar om liksom rollacceptans för myndigheter. Här pratar vi också om att det kanske är ännu tydligare på lokal nivå. Att man ofta är väldigt investerad i en fråga som tjänsteman. Och man jobbar nära civilsamhället. Man bryr sig om vad de tycker, man vill. Kanske åt samma håll som civilsamhällesorganisationerna. Men man kanske har direktiv eller organisatoriska förutsättningar som gör att det inte är möjligt. Då ser vi ibland en risk att myndigheterna lite kramar ihjäl civilsamhället eller kanske tvärtom inte är så hårda som de borde vara. Att kanske ens demokratiska uppdrag som tjänsteman kanske ibland är att säga nej. Så nej, det där inspelet, man kanske inte ska säga att vi tar med oss det inspelet, tack så mycket. Man kanske ska säga att det där kommer inte hända.
Därför att det är inte så det funkar. Lägg den energin någon annanstans. Liksom. Det tror jag ibland kan vara en roll man... Ja, men jag tror ibland den hårdheten kan gynna ett samarbete. För att det gör rollerna tydligare och det gör civilsamhällets arbete enklare med frågan. Och det sista är väl ett tips till civilsamhället som också handlar om att dels förstå sin roll men kanske fokusera sin energi. Liksom, varför är vi här? Vilken information har vi som andra saknar? Vad kan vår organisation som andra inte kan? Och vilka målgrupper har vi som andra inte når? Det är oftast de frågorna. Om man kan leverera på de frågorna så att säga, så gör man ofta ett väldigt starkt case för sig själv. Och då blir det lättare att kanske få igenom andra frågor som ingen, ens åsikter som ingen har bett om så att säga, blir mer välkomna om man liksom är grundad i varför man har blivit inbjuden från första början. Så att det kan, liksom, återigen lite som det här som jag sa förut också, att ibland så kan ens egna gamla sanningar, alltså, de kanske är ganska nya för myndigheten som har bjudit in den. Det är därför man är där, för att man är expert på någonting oftast. Ja, så att det är mina fyra. Yes. Strålande att få med sig liksom, så här, vad att tänka på, att ni har funderat på utifrån era erfarenheter och från båda respektive plats, så att säga, och de tipsen. Jag tror det är otroligt värdefullt att tänka, eller det jag reflekterar över själv i alla fall, är framförallt det här att fundera på vad är det vi vill, vad är det här för typ av samverkan, att ta den där funderaren på det och verkligen gå in i det som känns värt det. Och jag tror båda av er var inne på det också, just det här att inte slösa inte bort varken din egen tid eller någon annans tid på saker som du hade kunnat lagt på någonting annat. Jag tycker att det är otroligt värdefullt. Vi har fått in lite frågor ifrån Menti. De har jag här på min läsplatta. Jag tänker att det är en direkt fråga till dig, Anders, någon som är nyfiken på. Vem tar oftast initiativ till samverkan? Civilsamhället eller den offentliga sektorn? Utifrån NOD. Ja, hos oss är det ofta att de allra flesta, om man tar de 10 senaste, så tror jag 2 kommer från civilsamhället och 8 kommer från myndigheterna. Sen är vi lite så här att jag tycker inte att det är alltid det viktigaste, så här, varifrån en fråga börjar. Det kan ju vara, ofta får man ju mer inflytande i en process om någon annan har startat den och behöver den, än om man själv liksom kräver att få den. Liksom. Så att jag kan tro att ofta så kanske civilsamhället faktiskt, det kan vara smartare om man vill få inflytande att ha timing och komma när någon frågar, än att liksom tjata sig in i en process lite grann. Men generellt är det myndigheterna, och generellt så skulle jag också säga att det är ju... Jag tror att de flesta politikområden så är man nog ganska okej med det. Man är ganska okej med att men det är staten som styr. Liksom. Staten styr, regeringen styr riket och myndigheterna genomför politiken. Men just på sitt eget område så känns det såklart viktigt att man själv får vara med och styra. Men jag skulle säga det. Men samtidigt så är ju där en utmaning, en viktig del för oss som ägs av båda ihop, är ju att vi behöver jämna ut den maktbalansen i processerna. Och där tror jag det handlar om att när en myndighet startar en process, så behöver civilsamhället, eller då NOD om vi är med och jobbar med processen, vara tydliga med så här, varför är det värdefullt för civilsamhället att vara med? Vad kan man egentligen påverka i processen? Och de frågorna tror jag ofta är viktigare än var den startar. Hur slutar den är viktigare egentligen. Vad får man påverka och hur påverkar man? Men det finns ju också den här problematiken kring att många inte vet vart de vänder sig. Exakt. Om man är en civilsamhällesaktör, att man kan missa en del samverkans eller potentiell samverkan för att man vet inte vem man ska kontakta i sin kommun eller på myndigheten eller regionen och så. Så det är också viktigt att ha med sig, vi är tydliga med hur man får kontakt med oss i offentlig sektor. Ja, en annan fråga som har kommit in också som hakar i den här är väl också frågan, startar samverkan utifrån er erfarenhet oftast utifrån ett gemensamt behov från parterna eller från en parts behov? Går det att säga om det oftare är på det ena sättet eller på det andra sättet? Du var ju lite inne på det här, Anders. Om ni drar er till minnes, skulle ni säga att det är liksom gemensamt behov, en parts behov som oftast startar? Om det ska vara något slags, alltså på något sätt så är det väl inte samverkan om man bara uppfyller en parts behov. Alltså så är det väl ändå att man behöver se till att lösa båda. För att det ska bli av, precis. Det måste ju vara värdefullt då. Och komma dit liksom. Det är ju om man stannar kvar lite med att det ofta är myndigheter som äger processen och kan bjuda in, så har ju civilsamhället privilegiet att vägra liksom. Man behöver inte komma om det inte liksom, om det inte ger någonting. Så där tror jag att vi, men det tror jag ofta, det tycker jag är det roliga med vårt jobb på NOD, det är ju faktiskt att man ofta kan hitta ett sätt för att uppnå två parters behov. Men där är det väl viktigt att prata om det här med rollfördelningen. Ja. Alltså, vill jag samverka med dig för du har en kunskap som hade liksom gynnat oss? Eller ska vi göra
ett projekt tillsammans där vi är väldigt två starka parter som är väldigt likvärdiga. Mm. Att det handlar mycket om det också. Och att det är väl alltid kanske en som kommer med ett behov, men då behöver man ju hitta de som ser samma problematik eller jobbar med samma målgrupper eller så, man ska göra något tillsammans. Och sen tror jag att det där ibland också kan vara helt andra saker som avgör. Alltså vi upplever att i civilsamhället finns det en bild mycket av att man får hjälpa till, liksom, att man kommer in kanske sent, att man ska genomföra, att det är fokus på de sakerna och kanske mindre fokus på att strategiskt vara med och forma saker tidigt. Och där så tror jag att det är, men jag tror också att det handlar jättemycket om att civilsamhället, att det finns en allmän upplevelse av att det är tufft i civilsamhället. Liksom. Det är svårt, liksom, många har liksom anslag som kanske inte räknas upp på länge och man har en kämpig situation i allmänhet. Men egentligen, så att komma in och hjälpa till och genomföra politik, det är ju ett sätt att verkligen förändra samhället. Alltså, man har ju ofta startat en organisation för att förändra samhället, och att vara med och faktiskt jobba med en fråga är ju ett sätt att förändra samhället. Alltså, så ibland så tror jag att det finns en risk att man övervärderar att komma in tidigt med en åsikt och undervärderar att komma in sent och faktiskt jobba och forma någonting. Det kanske låter abstrakt, men liksom att påverka det. Vi kommer in i ganska många processer där civilsamhället sent får komma in och liksom skriva om eller ändra hur någonting var tänkt. Liksom. Att du ser att det finns goda förutsättningar även i de processerna, och det kanske till och med är att föredra ibland. Men det gör ju tydligare vad man pratar om. Alltså på ett sätt är det ju lättare. Det kanske blir mindre intressant, men det kanske blir lättare att nå resultat faktiskt. Mm. Ja, återigen, det beror väl på vad målet är. Att man måste också fråga sig själv, när vill man komma in? Du kan spara mycket arbete genom att bjuda in tidigt och i alla fall skanna av. Mm. Men vara väldigt tydlig med att många i offentlig sektor har ju fått ett uppdrag då, liksom ett politiskt beslut. Och då får man ju vara tydlig med att vi ska göra det här och det kan inte vi ändra på. Men huret vill vi gärna diskutera med er för att vi vill nå rätt kanske. Eller så. Så att fundera återigen på sin egen kammare först. Mm. Vad kan vi kompromissa med, eller vad kan vi ändra på? Vad kan vi faktiskt ta om hand för inspel och vilka kan vi inte ta om hand? Och bara vara ärlig med det från början. Mm. Så man skapar rätt förväntningar på varför man blir inbjuden och diskuterar en fråga. Mm. Just det.